Ska du vara så jävla kort då? Ser jag knappt. Man, it's like gonna good enough, so you gotta be great, and I'ma do whatever it takes, giving you my all, every take, play field to the top, won't sever my fate, can't sit around and wait, gotta go get it if you want it, I'm still trying to figure out how, pops always asking, what's gonna happen, when I ain't here, you'll be the man of the day, but whatever I do, it'll make me feel alive, and I don't care if it kills me, cause I'd rather die with my pride. Månresan, det handlar om, det att jag var 33 år gammal när jag sålde min lägenhet, allt jag ägde på Blocket, för att bygga på den här drömmen. Välkommen till Månresan och tack för att du tittar på min vlogg. Och mitt namn är Mattias. Jag tänkte jag skulle prata lite grann om någonting som jag och David pratade om idag. Där David frågade egentligen, Mattias, men när vi är ute och träffar kunder så gör vi egentligen två typer av presentationer. Och det har David helt rätt i faktiskt. Det är väldigt observant, för att det är nämligen så att det beror lite grann på vilken typ av person som jag har framför mig. Jag har pratat om det här tidigare, att vi möter ju, där ute på fältet så möter ju vi företag som har digitala ambitioner och så möter vi företag som, skulle jag vilja säga, fortfarande ganska digitalt omogna. Och då gäller det ju att man pratar med de här personerna på rätt typ av språk. Och det är ju så att de personerna egentligen som jag vill prata om idag, det är ju framförallt de här marknadscheferna som har digitala ambitioner. För det är ju så här att det håller på att ske någonting väldigt speciellt på grund av den här inbound marketing-trenden och marketing automation-trenden som många gånger fångas upp av framförallt marknadschefer som för första gången ser en möjlighet att bli mätbara. Och det är ju så att under alla år som jag har jobbat med försäljning så har jag verkligen levt i de här företagen. Och jag har jobbat i säljorganisationer sida vid sida med de här marknadscheferna. Och det har ju alltid funnits en väldigt stor missuppfattning från sälj vad faktiskt marknad gör. Och det ser ju vi i till exempel intervjuer som vi gör utav marknadschefer i det här segmentet som, alltså ska man säga, medelstora svenska företag. Där många tror internt att, ja, men vad gör egentligen marknaden? Men de blåser ballonger och de åker på mässor. Och det är ju så att marknadschefer på B2B-företag upplever ju att de har en ganska låg status internt. I förhållandevis till kanske marknadschefer som jobbar B2C. De har en mycket högre status internt. Och det jag ser som driver på väldigt mycket, det är att de här marknadscheferna, de vill ju höja statusen på sitt arbete. Och då pratar inte jag om en titel, utan då pratar jag om att de vill göra sig själv mätbara och de vill påvisa faktiska resultat där de utvecklar leads och gör dem säljbara och kan leverera det till säljorganisationen. Så det tycker jag är väldigt spännande att se. Just nu så pågår det det håller på att bildas ett glapp där ute mellan de här företagen som är proaktiva och försöker lära sig det digitala och de här företagen som, skulle jag vilja säga, sitter fast i gamla hjulspår och sitter fast i egentligen trötta företagskulturer som det inte är utveckling i. Och det måste man komma ihåg att de här marknadscheferna, de kommer ju antingen få gehör internt för den här utvecklingen, de vill göra den här resan, eller så kommer de söka sig vidare till ett företag som lever i utveckling. För det är viktigt att komma ihåg att det är företagskulturen som är skillnaden på om den här digitaliseringen internt på företaget verkligen tar fart. Det är ingenting annat. Så det var det jag ville dela med mig här idag i studion.
Tack för att du tittar och glöm inte att prenumerera på min YouTube-kanal. Det vore så himla grymt, för jag är 100 subscribers här nu. Så vi kan döpa kanalen. Det vore jäkligt kul. I'd rather die with my pride than to say my riches were filthy. So I put my life in these rhymes, live behind my bars, cause I'm guilty of doing what I love for life and I'll pay the price. Som ni alla ser så är lilla studion ganska stökig idag. Det betyder att, ja, vad ska man säga, progress is in the making. Där IKEA har varit här med en leverans idag för att vi ska göra om lite här inne. Det ska bli lite mer ordning i studion helt enkelt. Så vem vet, vid nästa tagning så kan det vara så att vi har skruvat ihop det här. Har ju faktiskt också skaffat oss en. Vi har skaffat oss en. Så gjort ett inköp som jag har väntat på länge här. Så har skaffat oss en sån riktig Bosch. Bosch. Ska jag... Hur kommer jag ut där?